Twitter är ju intressant ur den synpunkten att jag tror nästan alla i förbundsstyrelsen har skaffat det nu, va? Det är många i alla fall. Som, jag tror att alla. Ja. Och det är ju en direkt kanal där man kan föra en diskussion där vi kan korta avståndet om vi vågar. Och där ni kan tala om för era medlemmar i era distrikt att avståndet är inte längre än ett Twittermeddelande till förbundsstyrelsen. Så jag tänkte försöka lära er lite mer om vad Twitter är. En sajt som heter twitter.com. Vi kommer att träffa den här personen. Orange. Ja, där nere är ni. För ni har ju redan Twitter. Det här handlar om någon som precis skaffat Twitter. Ni andra har ju redan Twitter. Hur många är det som har Twitter? Titta. Bra. Så det här är för de andra som inte har Twitter nu. Orange heter den här personen i det här sammanhanget. För att prata med någon på Twitter så skriver man snabel A framför användarnamnet. När man skickar iväg ett meddelande. Jag hade ju gjort Sundhult. Snabel A Sundhult om ni vill nå mig. Det som jag tycker är kul och som är utmanande med Twitter lite grann, det är att det är 140 tecken. Håller ni med om det ni som hade Twitter? Att det är, till slut så går man och lurar på hur man ska få liksom plats. De här 140 tecken, hur ska jag skriva något intressant och bra? Välja rätt ord. Man börjar, ja. Det är utmanande språkligt. Meddelandet skickas ju direkt. Och alla som vill kan se det. Och det är ju där det kommer in att man når ju väldigt många. Det bara ploppar upp. Vem som helst kan gå in på Twitter-sidan och läsa vad du skriver på Twitter. Om du inte har en låst, helt låst profil. Jag tycker idén med Twitter faller lite med en låst profil. Jag brukar jämföra Twitter med ett rum av mingel. Tänker jag att alla här börjar prata med varandra. Alltså, det är rast, ni går och minglar, bla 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 bla. Man stiger in i rummet. Alla håller på att prata om det ena och det andra. Om jag då som okänd kom in i det här rummet så låter det bara som ett kackel. Och då är det frågan om hur kan jag höra vad som egentligen sägs i det här rummet? Det finns någonting som heter hashtag. Det är egentligen den här lilla fyrkanten, en hash, som kan hjälpa oss att lyssna. Jag hör att någon borta i det andra änden av rummet som Inga här pratar om på spåret. En fredagkväll. Och då kan jag helt plötsligt hänga med i samtalet som handlar om tv-programmet på spåret. Det är jättestort i Twitter-världen att titta på tv och twittra samtidigt. Jag har gjort att det här läget, ni vet när det var fotbolls-VM och var det 58, alla skulle gå till grannen och titta på tvn och sätta sig där och titta. Idag sitter vi samtidigt och tittar på tvn och vi twittrar om på spåret och försöker knäcka frågorna och skratta om kläderna och sådant. Ni ska se under Melodifestivalen, det går knappt att följa en hashtag på Melodifestivalen, det bara rasar ner. Och det är väldigt roligt. Det blir lägerhetstv som är roligt. Och det finns en massa olika sådana hashtag. Twitpuck för de som gillar hockey. FFSE. Ett tips om, som man har, det är egentligen engelska, Follow Friday, där man ger tips om andra twittare som man rekommenderar andra att börja följa. SE för Sverige då. Så vet ni vad det är när man ser, om ni ser det. Win. Någonting som gick bra. Jag fick komma hit idag och bla bla bla. Jag fick en extra cola och en bulle. Så kan jag skriva ett win. Det var något som gick bra. Det finns fail också. SVPT finns också. Svenska på Twitter. Det finns massa hashtag. Och det är ni undrar genast. Vem är det som bestämmer vad det ska vara? Ja, det gör du. Det gör man tillsammans. Liksom, vem som helst får bestämma att det finns en hashtag. Det twittras ju en hel del under hashtaggen IOGT. Alltså att man har fejkat identitet, då kan man ju följa när det kommer sånt som rör rörelsen. Och när du, om du då skickar ett Twitter-meddelande och har med det att göra, så kan du ju lägga till det. Så kan andra se det, den diskussionen som är där. I det här minglet och i det här där alla pratar samtidigt. Men det är klart att om någon tilltalar orange direkt, då får man reda på det. Men jag kan stiga in i ett flöde och titta på när alla pratar.
Och jag brukar säga det att man ska se till att följa så många så att man inte kan gå in och läsa varenda tweet. Många säger att jag ska inte följa mer än 100 stycken på Twitter, för då hinner jag läsa allting de säger. Men det är liksom, jag ser det som ett rum med mingel, så går jag in och ställer mig här och lyssnar på det minglet som är. Och så ser jag att det är någonting, att det där blabbar är intressant, och går jag in i den diskussionen. Sedan är det några som jag följer lite mer extra då. Som jag väljer att följa lite mer extra. Annars så går jag ut i det här rummet när jag vill. Och så går jag in när jag vill. Och så går jag ut i det här Twitterrummet hela tiden. Jag tror jag själv följer 1200-1300 personer som twittrar. Det rullar ner. Så det, liksom, det finns ingen möjlighet att, för mig att sitta och läsa varenda Twitter. Men däremot så kan jag snappa upp en massa olika intressanta saker. Och jag snappar upp sånt som är utanför min filterbubbla. Jaha, är det så? Jag får reda på saker som liksom är utanför min sfär, tack vare att jag följer så många. Där jag inte har valt att likrikta mina följare efter bara mina intressen, utan jag kan följa någon som gillar fotboll också. Till och med någon som gillar Örebro fotboll. Det går. Nej. Men jag undrar liksom, har du lärt dig sortera på något sätt? Alltså, jag tycker det låter ju som att du tar in mängder med information från olika håll. Har du lärt dig att sortera på något sätt? Hur hinner du med? Hur orkar du? Jag går in och så lyssnar. Är det ingenting som är intressant? Så tror inte jag går ut. Jag läser inte allting. Okay. Om det inte är vissa hashtaggar. Jag tittar ju på vad Peter och andra skriver på IGT. Och ibland reagerar på det. Skickar det vidare till mitt nätverk. För jag har ju då i sin tur, jag vet inte hur många hundra jag har, 800 något som följer mig. Och skickar ut någonting där så det är 800 som kan lyssna på det jag säger där. Alltså jag tänker lite så här, jag är inte inne på Twitter så mycket. Nej, jag är inte inne på Twitter. Och då tänker jag så här, om man jämför lite med de digitala tidningarna och de här kommentatorer där man kan kommentera olika artiklar. Ja. Det som vi dagligt har kallat pissränna. Ja. Där folk med åsikt i kontinens får utrymme för sitt sätt att gå, som inte tar säga saker i andra sammanhang. Vi vet bara skit där. Ja. Hur blir det här då? Kan man dra en liten... Nej, jag tycker inte det på samma sätt. För du har en digital identitet där du agerar liksom mer. Alltså du går inte bara in och kommenterar en artikel, utan det du säger, visst det finns sån också. Inte till tal om det. Men de flesta går in och bestämmer sig för att ha en identitet där. Liksom ha ett namn, och då gör det att det blir inte så, för annars det genomskådas, så du kan ju välja att avfölja den, du kan ju välja vilka, de där brukar vara ganska uppenbara. Det tror jag ni som twittrar håller med om. Jag har en fråga, om man avföljer någon, ser den det då? Inte utan vidare. Inte, nej, du måste ha speciella verktyg för att se det. Okej. Så det är helt lugnt att bara ta bort någon? Ja. Är det någon som reagerar så kan man ju ge, då tycker jag det är helt okej att ge en anledning. Alltså, jag följer för många. Eller så kan du skylla på att Twitter gjorde det. För Twitter ibland gör faktiskt så. Ja. Avföljer utan att man vet om det. Helt plötsligt så följer inte jag Christian längre, och då är det Twitter. Så det skyller på. Vad tråkigt ditt Twitter måste bli då. Ja, eller hur? Jag tänkte förklara lite hur det går med meddelande och hur det fungerar. För det var som jag sa innan också, att Twitter kommer inte att passa alla. Men jag vet att många i förbundsstyrelsen där runt omkring har skaffat det. Och då är det bra om ni har kunskapen. Även om ni själva inte väljer att vara med, så åker ni ju hem och är de gröna fyrarna ute i era distrikt. Och det är bra om ni har lite kunskap och kan guida lite, och ni kan tala om att jag är inte så bra på det, men prata med Kajsa, hon vet hur man gör. Så här är det. Jag ska prata lite om hur man skickar meddelande och vad som kan hända, och lite det som hände med mig då med omlok och grejer. Och vi börjar med att bara skicka ett meddelande till någon. Och det utgår vi hela tiden från den orangea, som är den här personen som twittrar. Skriver snobbelaröd, för det heter den här personen. Undrar, vilken app använder du för att twittra? Det var det de pratade om där bak. Vad använder du för din telefon hela tiden? Och då kommer det här meddelandet så att den röda ser det. Den röda kan ju svara då givetvis till orange. Som låtsas att den heter orange. Jag använder Twitters egna app som finns i telefonen.
Det var inte så konstigt. Men här finns en utanför som följer den röda här. Och när den röda skickar det med den orangea meddelandet vidare, så kommer den gula och ser det också. Den gula följer inte den orangea på Twitter. Den följer den röda. När det meddelandet går vidare, en retweet. Den röda gör en retweet på det meddelandet som kommer. Så sprids det vidare i den röda nätverket. Och den där gula personen som inte alls känner den orangea kan då svara: jag använder Twitter. Helt plötsligt har den orangea personen fått ett svar från en person som inte känner, men som har någon kunskap och vill dela med sig av kunskapen. Och nu kan det ju vara så att nu helt plötsligt så känner den gula till att den orangea finns och börjar följa, expandera sin bubbla och se till att den inte är så filtrerad. För här kommer nya åsikter som jag inte vet riktigt vad det är för någonting är. Någon som kan dela ny kunskap till mig. Och sedan är det ju faktiskt så att jag kan gå in på den här orangea gubben. När jag som gul ser, aha, det var ett nytt namn. Det här namnet känner jag inte igen. Och då kan jag gå in på den personen och se vad den personen följer för andra personer i sin tur. Vad orange följer. Och så kan jag snappa upp där och hitta nya bekanta kanske. Och sådana som jag känner. Som jag inte visste fanns på Twitter. Nu är det ju så att den här gröna, alltså du följer ju redan orange givetvis. Och du följer röd också. För det är så, följer du båda de här så kommer du också att se det meddelandet som skickades från början. Då ser du att det meddelandet skickas. Det kommer förbi i ditt flöde. Hade du nu inte följt den röda, då hade du inte sett meddelandet. Du ser bara meddelanden som skickas till personer du redan följer. Från personer som du följer. Så i det fallet så hade det varit tyst om du inte hade följt. Men nu följde du ju direkt. Det var jättebra. För då kunde du svara till den röda. Fungerar den bra tycker du? För han sa att här uppe att han använde Twitters egna. Och det är precis då. Ja, du tycker ju att den fungerar inte riktigt bra. Då kan du ställa frågan direkt upp till den röda. Helt plötsligt har ni börjat en helt annan konversation här borta jämfört med vad ursprungsfrågan var från den orange. Har vi tagit en oväntad vändning igen. Och sen kan det bli så att den gula kommer in där och sen börjar ni diskutera Twitters egna app. Att det är ju den som gör att det avföljer hela tiden. Och här är en liten finess som du gör eftersom du kan Twitter så bra. Så har du gjort en ping här nere som är orange. Det betyder ju att den orangea får meddelandet också direkt sänd till sig. För det där är ju vad jag skickar direkt till någon när jag skriver namnet. Oavsett var namnet hamnar i texten så kommer det liksom bli ett meddelande direkt till den personen. Är ni med? Nej. Jag förstår inte ping. Måste jag skriva ping? Nej, ping måste du inte skriva. Ja, nej. Utan det är det namnet på den grejen. Ping är oftast någonting som man skriver för. Är det någon som känner till det här? Och så vill jag liksom signalera till någon att det här kan nog du. Eller på någonting, vakna nu. Eller, det är ganska vanligt att man ser att det skriver ping. För då vill man liksom, du kan hjälpa till här med den här frågan på något sätt. Och då skriver man ofta ping. Men det betyder alltså att det kommer ett meddelande där också. Och jag kan svara direkt. Jag tycker att den bästa hittills är Echofon enligt mig. Som är en Twitter-applikation. Och där ser vi också någonting som... Där var en hashtag. Det betyder att om jag gör en sökning på Twitter på Echofon så kan jag hitta saker. Och nu kanske det var så att nu blir den orange intresserad av Echofon. Det verkar ju en bra applikation. Och nu var det ju så snällt så du svarade ju med en hashtag, för du kan ju Twitter. Så då skrev du det. Och klickar jag på den då kan jag helt plötsligt få upp en sökning på Twitter.
där alla som har taggat Mekofon kommer upp liksom olika konversationer där man har taggat Mekofon. Och där, då kan jag ju se en diskussion om det programmet och hitta nya följare som, jaha, men han verkar kunna det programmet. Han följer jag, för det kan vara en bra kunskapsutbyte. Tänk er själv om det hade stått IVT där istället. När Peter skickar ut någonting som generalsekreterare där och sen IVT, och så klickar ni på IVT och så ser ni liksom andra som har diskuterat, och då ser ni helt plötsligt, ja men där är Sundhult, ja men då kan jag börja följa honom. Och där är Kajsa, då börjar jag följa. Genom att bara klicka där så upptäcker ni nya personer som gillar att diskutera IVT. Men skulle jag göra en hashtag före dig? Ja, alltså, ser du en tweet från Peter och han har redan skrivit hashtag IVT och du klickar på den så kan du komma in och se alla. Okay. Och sen kan man ju vara en sån person som väljer att följa väldigt få. Och ni följer inte någon av de här. Ni följer 3 stycken helt andra. Det lär ju vara ganska tyst. Du kommer aldrig kunna delta i den här diskussionen. Du kommer inte hitta nya. Är ni med? Eller var det alldeles för rörigt? Det här är ganska rörigt, men jag vill ändå berätta för det. Det är lite speciellt. Men just det här att man måste följa båda för att kunna se dialogen. Men är det små korta meddelanden? Var det här man kan ha max 140 tecken? Ja. Ja. Vad har du skrivit idag, Peter? Till exempel på Twitter. Jag har skickat vidare Pierre uppmaningen att Kajsa skulle göra det. Så det har jag gjort. Men jag har också skrivit ut länken till det här som du håller på med just nu, så att man kan följa och titta på Christian och okay. Så när du följer Peter så hade du sett den när vi satt hemma uppe i... Men funkar det bara? Alltså nu måste jag ställa en jättekort fråga. Nej, inga frågor i kakar. Nej, det är de som aldrig blir ställda. Funkar det att jobba likadant på, via dator? Som, eller måste man använda mobiltelefon för att twittra? Man måste kunna använda dator också, för det är samma del. Ja. Tack. Det är det. Klargörande. Jag visar lite på det sedan. Så kommer jag förbi där. Men det, nu skaffade ni ett Twitterkonto i pausen här. Men då har ni glömt några grejer som jag tycker är viktigt. Först och främst så gäller det att välja ett namn som är bra. Och jag tycker att man ska försöka vara lite av sin identitet. Vi pratade här innan om de här, var det pissvänner kommentarerna eller vad det var för någonting. Genom att välja ett bra namn, gärna ditt eget namn, så skapar du en identitet som gör dig trovärdig. Och i det här fallet så heter den här personen Kim Orange och han har valt Orange. Jag har inte valt Christian Dahlqvist för det var för långt. Jag tror det är 13 tecken eller något sånt namn. Så jag valde Sundhultgården jag bor på. Och det gör ju att jag har blivit Sundhultan på Twitter då. Men har ni möjlighet så är det inte fel att göra som Johnny som har valt Johnny Mostacero som sitt Twitter-alias. För det är ju liksom identitet på något sätt. En bild. En profilbild på dig. Det är också för att skapa din identitet. Många låter ägget vara kvar. Vad är vi ni? Som har ett ägg. Nej, det är lite fyndigt. När Twitter har, när du skapar ett nytt konto så får du ett ägg profilbild. De har ju fågel så du är alldeles nyfödd, inte kläckt än. Men det kan ju vara lämpligt att lägga in en bild som passar. Jag bara, vad fan vilka fula ägg det är. Det är klart att det är fågeln, Christian. Ja. Det är så smart. Ja. Det är sånt där går mig förbi. Det är ju saken är att du använder den. Ja, tack. Sedan är det väldigt, väldigt viktigt att skriva en bio heter det. Alltså en liten kort text om dig själv. Om någon ser ditt namn, i detta fall Orange, och klickar in för att se vem är den här personen och det inte står något. Står det ena så att det här är en stadsfigur som gillar kaffe och samhällsdebatt. Har katten Sigge. Då är ju mer intressant person. Alltså jag gillar ju samhällsdebatt. Det är klart jag ska följa den här personen. Och katter gillar jag också.
har man en egen blogg nu så kan man skriva det, för då kan den som tittar få klicka in på bloggen, bara bli intresserad av att läsa den och följa bloggen med sedan. Så det, jag tycker det är jätteviktigt. Ha ett bra namn, lägg dit en profilbild och skriv en bio. Nu kommer det. På datorn så kan man använda verktyg för att twittra. Exempelvis så använder jag TweetDeck själv på datorn. Just den här bilden är faktiskt tagen från iPaden där jag kör webbversionen. Här är mitt flöde där alla som skriver dansar förbi alla de här 1200 jag följer, eller vad det är, 1300. Här kommer sånt som är skrivet direkt till mig i en egen kolumn. Och här har jag gjort en sökning, och det här ni ser här uppe, här är kolumnerna, här visas tre kolumner, jag har så här många kolumner. Jag tror att den kolumnen där är IBT-NTO någonstans. Här borta så följer jag specifika ämnen, jag följer skog, jag följer hockey med HV71, jag följer några sådana här webbkurser, en sån här konferens. Jag följer, jag har en på Sådra tankar så jag kan se om någon skriver om Sådra tankar, och då är IBT. Så jag kan välja lite vad jag följer för någonting, jag har sökningar på där. Det är ju så att jag kan ställa in en sökning och ha det här. Så kan jag gå in och titta här när det passar. Här, de här kolumnerna läser jag lite mer. Liksom alla här, vad som händer och vad de har för någonting att berätta för mig. Medan den här kolumnen bara dansar förbi, och så kommer det någon intressant länk som jag klickar på, eller en intressant diskussion som jag deltar med. Det är alltid intressant att Piros och Joka är nära med 4-0 här i hockeyn. Då kan jag liksom fråga mer om det. Just den här kvällen så var det ishockey, så då diskuterar jag ishockey, sitter och tittar på TV och diskuterar till exempel med en kille uppe i Sundsvall, och så jag som inte kan åka till Jönköping varenda gång och titta på ishockey, så sitter vi och skriker framför TVn och twittrar och häcklar motståndare, supportarna som också twittrar där. Så kan man också titta på hockey. Just det här programmet hanterar Foursquare och Facebook också, vill jag tala om. Det gör att när vi Facebook här har Andrine gillat en kommentar som jag har skrivit hos henne. Och här har kommit ett inlägg i en grupp jag följer på Twitter, så jag kan följa liksom både Twitter och Facebook här på samma ställe. Här försvinner också förbi Facebook-meddelandet på den. Men det använder jag för att TweetDeck. TweetDeck.com för det verktyget. Det finns massa olika Hotsuit, Sesmit, det finns. Men man kan ju fråga på Twitter vad använder ni, vad fungerar, för det är olika personer. Det är många som inte gillar det här TweetDeck nu, det nya. Sen kan du skapa listor på personer eller konton som följer. Jag har flera olika. En som heter Prila, där jag följer en massa prylkonton, och här då kan jag liksom se vad de har twittrat. De här prylkonton som har om apps, jag har en Google, en om hockey med hockeynyheter, hockeyjournalister och sådana som gillar hockey som twittrar om hockey. Nyhetskonto, SR har egna, har ju flera konton som man kan liksom få ett nyhetsflöde, TT, bla bla bla. Så kan, vill jag titta på bara nyhetskonton så klickar jag på den listan. Den skärmdumpen är tagen ur iPads inbyggda Twitter-applikation. Och de här listorna, de kan jag också lägga som kolumn i det tweet som var innan. Om jag har en lista så kan jag välja att titta på den listan som kolumn. Det var det om Twitter. Några fler frågor om Twitter? Kan man lära det så här utan att gå på kurs? Är det så enkelt? Alltså om vi säger att man loggar in på Twitter då? Ja, skapa ett konto. Det kan man göra. Sen ser du till att följa mig eller någon annan. Sen är det problem så frågar man. Mm. Och sen ger det sig. Mm. Okay. Här finns ju massa med gröna fyra som redan är på Twitter som kan hjälpa er. Mm. Ni är ju de gröna fyrarna i det här sammanhanget. Vi var några stycken här som konstaterar på Twitter under ditt pass här. Ja, säkert. Vi borde göra en lista över twittrande nykterhetsivrare som Erik Wagner tyckte det. Det kan ju vara en bra lista. Och
börja med. Sen säger jag inte att man bara ska följa nyckelskrivare, men det är... Nej, vi pratar vid finska början. Men det är också så att de listorna som jag har skapat, de kan ni följa. Jag har inte tid att fixa en lista av twittrande bönder som jag tycker är jätteintressant. Jag har massor med twittrande bönder. Jag har speciellt den som bor utanför Osby som är jättetrevlig att följa. Men då kan jag liksom välja att följa någon annans lista som fixar det. Nu gör säkert någon på kansliet fixar en sån lista som inte följer. Peter? Jag tycker en av huvudpunkterna med Twitter som du nämnde är just att TT eller den typen. Alltså, man kan på något sätt inte vara en person också, utan en organisation eller ett företag. Man twittrar med SJ och ställer frågor, varför är vi sena nu? Och SJ svarar då, det beror på det här tekniskt fel eller någon stund i morgon. Och samma sak på det. Det är faktiskt något att svara här. Det är bra. Och vi har ju även i Evidentio har ju ett Twitterkonto. Vi får ju frågor, folk som frågar vad man får, ping i Evidentio eller så svaras det då. Men jag vet inte om det finns någon distrikts-Twitter. Så det finns en chans att vara först med liksom... En grej som jag tycker när man har sådana... Det är liksom en info ja, att man kan fråga sin organisation. Ja. Men jag tycker det är bra om man svarar och så har en initial på slutet så man vet vem som har svarat. För det kan ju vara olika personer som hjälps åt med ett konto. Och svarar så var en sån grej att när ni startar så om ni svarar så svarar gärna med snedsträck i era initialer i slutet så man vet att det är en person. Mm. För det är ju en identitet bakom Globen som vi pratade om innan också. Men det är, jag har gjort ett konto för Sobra tankar som vi publicerar lite saker ur också. Så det kan ju vara för ett evenemang också som man har i BTNQ-kongressen. Ett litet arrangemang som man kan följa där man vet att man puttar ut information när det är aktuellt. Det kontot kan ligga vilande under resten av året, men liksom när det händer någonting under den tiden så är det där man får informationen. Konsulentsamlingen. Då vet man att, kan man se, det är där jag ska vara nu. Man följer det Twitterkontot.